Tack för att du är med på dagens webbinarium. Idag ska vi prata om att uppgradera DSN till Glooko. Det du kommer att lära dig idag är vilka vi är, varför vi gör denna uppgradering från DSN till Glooko, fördelarna med detta, vad som kommer att inkluderas och hur din klinik kan förbereda sig för uppgraderingsprocessen. Det finns några grundläggande saker som du behöver veta när du kommer igång med Glooko. Vi kommer att gå igenom dessa samt var du kan vända dig för att ytterligare få hjälp. Först och främst, vilka är vi? Glooko är här för att förändra ditt sätt att interagera med diabetesdata. Vi visualiserar diabetesdata för patienter och vårdpersonal för över 1 miljon patienter på mer än 750 000 kliniker som finns i 29 länder och på en mängd olika språk. Så varför gör vi den här uppgraderingen från DSN till Glooko? Glooko erbjuder nästan samma funktioner som DSN, men kommer att kunna leverera ännu fler funktioner i framtiden. Inledningsvis kommer vi att uppgradera och överföra alla kliniker och patienter till Glooko. Detta kommer att tillåta oss att fortsätta förbättra plattformen och bygga nya funktioner som kommer att gynna både vårdpersonal och patienter i framtiden. Det finns en period på 4 månader för kliniker att uppgradera. Så du kan göra detta när du och kliniken har tid. Låt oss nu gå igenom uppgraderingsverktyget. Vem kommer att uppgraderas till Glooko med uppgraderingsverktyget? Personerna som uppgraderas till Glooko är vårdpersonalen på klinikerna, klinikadministratören, samt de personliga patientkonton som patienterna har registrerat hemifrån. Det finns dock delar som inte kommer att följa med uppgraderingen till Glooko. Och detta är den individuella användarinloggningen som har satts upp på DSN, samt de patientprofiler som skapas på kliniken i DSN. ICPA. Tidigare enhetsdata kan fortfarande ses på DSN efter uppgraderingen. Dock kommer det att vara i skrivskyddat format. Jag återkommer mer om det senare. Vad betyder denna process för klinikerna? Kliniker måste förbereda sig själva för uppgraderingen. Det är bäst att välja ett specifikt datum för att slutföra uppgraderingen. Då har ni tid att förbereda och informera all vårdpersonal som arbetar i ert DSN-konto. Bestäm vilken medlem i teamet som ska vara klinikadministratör, eftersom det är den personen som ska gå igenom själva uppgraderingsprocessen. Det är bäst att förbereda en lista med e-mails till all vårdpersonal, eftersom detta kommer att behövas under processen. Detta för att i Glooko har all vårdpersonal sin individuella inloggning. Denna individuella inloggning måste skapas en gång. Detta görs av klinikadministratören. Det är viktigt att klinikadministratören läser användarvillkoren och kan godkänna dem under uppgraderingsprocessen. Det är dessutom viktigt att kontrollera enhetskompatibilitet i förhållande till klinikens behov. Det är viktigt att se till att alla enheter som används på kliniken är tillgängliga på Glooko-plattformen innan du uppgraderar. Kompatibiliteten utökas för tillfället. Så kika även på listan över kommande kompatibilitet i DSN:s hjälpcenter. Själva uppgraderingsprocessen är snabb och enkel. Men det är viktigt att se till att du har tillräckligt med tid, eftersom du måste ange e-postadresserna till var och en av din vårdpersonal som ska använda Glooko. När och hur börjar uppgraderingen till Glooko? Du kommer att få ett meddelande i DSN webbappen när det är dags att uppgradera till Glooko. Där ser du ett pop-up fönster som liknar det vi ser här på skärmen. Här kommer du att kunna följa alla steg och se informationen om själva uppgraderingen.
Du får en länk som du kan klicka dig igenom och hitta mer information och en video som visar steg för steg hur du gör. Observera att när du har slutfört uppgraderingsprocessen kommer du bara att kunna granska tidigare uppladdad data DSN i ett skrivskyddat format. Och som jag nämnde tidigare kommer det att finnas ett 4 månaders fönster att uppgradera. Kliniken kommer att bli ombedd att ange administratörens namn och e-postadress. Så det är den personen som måste gå igenom uppgraderingsprocessen. Administratören kommer att behöva välja ett lösenord för administratörkontot och sedan logga in på Glooko och acceptera villkoren. Där kommer jag kunna börja använda ert nya Glooko-klinikkonto. Ni loggar in på Glooko. När ni har slutfört uppgraderingsprocessen kommer ni att starta om sändaren eller transmittern. Detta gör att du kan uppdatera och ansluta dig till ditt nya Glooko-konto. Och så slutligen behöver ni lägga upp dina kollegor som professionella användare på klinikens konto. Så vad betyder detta för personer med diabetes? Patienter kommer att meddelas när deras klinik byter från DSN till Glooko. Alla som delar data hemifrån får ett e-mail om att deras klinik har uppgraderats och då kommer det även kunna uppgradera till Glooko och återansluta till kliniken och börja dela data. Vårt uppgraderingsverktyg kommer att hjälpa patienter genom hela processen och när patienterna har uppgraderat kommer de återigen att kunna dela sin data med Glooko. Vad händer i DSN efter uppgraderingen? Kliniker kommer att kunna se data om DSN. De kommer dock inte att kunna lägga till eller bjuda in nya patienter. Uppladdningar via deras sändare kommer att gå till det nya Glooko-kontot. Så de kommer inte att kunna ladda upp ny data till DSN. Ur en patients synvinkel kan de dock fortfarande använda webb- och mobilappen för DSN samt DSN-uppladdningsprogram som de har på sin dator. Kliniker och patienter kommer att få ytterligare information genom en serie pop-up-fönster. Nu vill jag visa er en video av uppgraderingen. I den här videon visar vi dig hur du uppgraderar ditt DSN-klinikkonto till Glooko. Endast administratören för ert klinikkonto kan slutföra uppgraderingen med hjälp av klinikkontots inloggningsinformation. Teammedlemmar som loggar in med sina individuella inloggningar kommer att få information om uppgraderingen, men de kommer inte att ha tillgång till detta uppgraderingsverktyg. När det är dags för din klinik att uppgradera kommer du att se ett pop-up-meddelande med uppgraderingsinformation när du loggar in på ditt DSN-konto. Som du kan se här inkluderar detta specifik information om uppgraderingen samt en länk till vår supportsida där vi har samlat ytterligare information och en kort video som förklarar hur man uppgraderar. Varje klinik kommer att ha ett tidsfönster på flera månader för att uppgradera. Och slutdatumet för ditt tidsfönster kommer att visas här. Det finns några saker att tänka på innan du uppgraderar till Glooko. Endast administratören av ditt DSN-konto ska fortsätta och uppgradera kontot. Uppgraderingsverktyget kommer automatiskt att flytta dina transmittrar till ditt nya Glooko-konto, vilket innebär att ni efter uppgraderingen inte kommer att kunna använda dem för att ladda upp data till ert DSN-konto. Dessutom är kontoadministratören ansvarig för att skapa inloggningar för varje medlem i ert team. Se därför till att noga välja en lämplig tidpunkt när ni har tid att genomföra detta. Att uppgradera själva kontot tar bara några minuter, men beroende på storleken på ditt team kan det ta lite längre tid att säkerställa att alla teammedlemmar får sin inloggning aktiverad. Om du fortsätter här
kommer du till uppgraderingsverktyget. Du måste ange förnamn, efternamn och mejladress för den professionella klinikadministratören och sedan välja ett lösenord som uppfyller minimikraven för lösenord. Vi kommer nu att skapa ditt nya Gloco klinikkonto och kontot för den professionella administratören. Härifrån fortsätter du till Gloco. Använd mejladressen och lösenordet du just angav för att logga in på ditt nya Gloco-konto. Du måste här sedan acceptera villkoren för att slutföra processen. Nu kommer vi att informera patienter som laddar upp sin data hemifrån och delar den med ditt DSN-konto att deras klinik har uppgraderats till Gloco. Vi kommer att erbjuda dem att skapa sina egna Gloco-konton. Dessa patienter kommer automatiskt att visas på din patientlista när de också har uppgraderat till Gloco. Uppgraderingsverktyget kommer automatiskt att ansluta din transmitter eller transmittrar till ditt nya Gloco-konto. Du måste dock starta om dem så att de kan ladda ner sina nya inställningar och skicka nya data nu direkt till ditt Gloco-konto. Nästa steg är att skapa inloggningar för varje teammedlem. För att göra detta, ange förnamn, efternamn och mejladress. Detta kan ta några minuter beroende på storleken på din klinik. Förbered dig i förväg så att du har alla mejladresser redo och tillgängliga. Varje teammedlem kommer sedan att få ett mejl skickat till sig för att aktivera sin nya professionella Gloco-profil. Nu är du och ditt team redo att ladda upp och analysera data i ert nya Gloco-konto. Hur skiljer sig Gloco från DSN? Kort sagt, de är ganska lika. Många av de rapporter som finns i DSN finns också tillgängliga i Gloco-plattformen. Men de kanske presenteras lite olika och ni kommer att kunna få fram samma data och bygga upp patientbesökarna kring dessa. Gloco-plattformen har den extra flexibiliteten att kunna leverera ännu fler funktioner och möjligheter. Optimera vården och ge meningsfulla insikter. Patienter kommer att kunna ladda upp olika enheter och dela data säkert och enkelt. Oavsett om de är på kliniken eller hemma, vid webben eller via mobilappen. För närvarande täcker vi ungefär 95% av alla olika diabetesapparater och aktivitetsmätare på marknaden. Du kommer att se att Gloco sammanställer och visualiserar ett stort antal datatyper som utgör grunden för de olika rapporterna som vårdgivaren kan använda i sin interaktion med patienterna. Utsökningar gällande problemområden kan lätt visualiseras. Här har vi några av rapporterna. Sammanfattning. Jämför data från flera källor över en längre tidsperiod. En vy med sammanfattade diabetesdata från flera källor och trender. Därefter har vi översikten. Summerar att du kan titta på både blodsocker och CGM-data för enskilda dagar och för alla dagar i veckan. Den är en flexibel rapport som ger möjligheten att isolera specifika dagar. Därefter har vi kalendern. Kalendern visar återigen data från en mängd olika källor, såsom blodsocker, CGM, insulinpumpar samt anslutna pennor. Man kan se alla dessa data sida vid sida i flera dagar åt gången. Därefter har vi loggboken. Den möjliggör en enkel djupgående insikt i olika kategorier av information som laddas upp. Därefter har vi insikter. Den används vanligtvis med insulinpumpar och effekterna av viktiga händelser, såsom byte av pump och användningen av tillfällig basal, och effekten den har på blodsockret över tid. Och så har vi enheter. Den låter dig se vilka enheter en patient använder och inställningar på dessa enheter. Vi kommer att täcka dessa rapporter i detalj i nästa webbinarium i serien.
Där vi kommer att titta närmare på hur dessa även kan användas på kliniken. Uppladdning av data på klinik. Kliniken har olika sätt att ladda upp data. Antingen via glukotransmitter eller glukouploader. De transmittrar ni har idag på kliniken kommer att fungera även med gluko. Till transmittern, sändaren, som syns på skärmen kan ni ladda upp data via Bluetooth, NFC, USB och IRR. När du har gjort uppgraderingen måste du starta om sändaren för att säkerställa att den har de nya inställningarna som krävs för att ladda upp data till gluko. Först måste vi ta en titt på listan över patienter i gluko. Det finns många funktioner här. Varav den första är möjligheten att skapa anpassade taggar. Med denna kan du märka enskilda patienter med bland annat deras behandling eller diabetestyp. Med hjälp av dessa taggar kan man sortera och organisera patienterna inom kliniken. Från själva patientlistan kan du även bjuda in enskilda patienter att dela data hemifrån. De får då en inbjudan där de kan ladda ner Gluko-appen och börja ladda upp ett antal enheter. Skapa patientkonton och tilldela enheter. När du laddar upp enheter för första gången kommer du att se att du istället för att hitta dem på klinikfliken hittar dessa uppladdningar under fliken Tilldela enheter. Här kommer du att kunna tilldela enheter och uppladdningar till enskilda patienter och skapa nya patienter som sedan kommer att komma upp på patientlistan. Härifrån kan du även skapa PDF-rapporter, visa data, ändra inställningar och så vidare. Här kan du också identifiera de olika typer av diabetesenheter som har laddats upp. Oavsett om det är mätare, CGM, insulinpumpar eller pennor. En viktig skillnad mellan Diasend och Gluko är att du måste tilldela varje uppladdning som görs. Så efter uppladdningen av enheten bör denna uppladdning tilldelas en patient. Data sparas sedan i patientens glukoprofil och finns kvar på plattformen. Om data inte sparas så kommer du att kunna se uppladdningen i 24 timmar. Men efter den tiden kommer den att tas bort från listan och man måste ladda upp enheten igen. Om en matchning hittas efter att enheten har laddats upp kommer du att se patientens namn bredvid den. Vilket gör att du kan tilldela enheten till patienter som redan finns i systemet. Om så inte är fallet har du möjlighet att tilldela enheten till en ny patient. Med Glukos sökfunktion kommer man att kunna söka i patientlistan eller fortsätta att skapa en ny patientprofil. För en ny enhet har vi möjlighet att antingen tilldela den till en befintlig patient eller skapa en ny patient. Med funktionen att kunna söka patienter vill vi säkerställa att vi inte får dubbletter av profiler för varje enskild patient. Så till skillnad från Diasend där man skulle ha haft en klinikpatient registrerad och sedan kanske bjudit in en patient att dela data hemifrån kommer vi bara att ha en profil per patient. När patienten bjuds in att dela data hemifrån kan de tilldela ett lösenord och sedan kan de göra anspråk på sitt eget konto. Då kan de ladda upp data hemifrån. Om du vill tilldela enheten till en annan patient, välj enheten och klicka på tilldela till en annan patient. Ange sedan patientinformationen. Och om patienten inte redan finns med i listan blir du föreslagen att skapa ett nytt patientkonto. Här ser ni att vi även har möjlighet att skapa patientkonton under patientlistvyn. Som en del av registreringsprocessen för patientprofil kan ett e-postmeddelande skickas till patienten med en inbjudan om att registrera sig för ett Gluko-konto.
Du kan skicka inbjudan igen om en patient av misstag missar inbjudan eller raderar den av misstag. När du skapar ett nytt konto används patientens för- och efternamn samt födelsedatum. Kontrollera kompatibiliteten med godkända diabetesenheter. Det är viktigt att kontrollera kompatibiliteten för de enheter som används på kliniken. Gluco är kompatibel med över 100 enheter och flera kommer att läggas till i framtiden. För att se om alla enheter du arbetar med på din klinik är kompatibla med Gluco, se vår lista över enhetskompatibilitet i Glucos eller Diasens hjälpcenter. Gluco låter patienter ladda upp sina data hemifrån via mobilappen eller uploader applikationen på datorn. Enheter som inte kan ladda upp via kopplade appar eller Bluetooth kan ladda upp via USB-kabel och uploader-programmet. Om en patient finns i klinikens lista kan du ange patientens e-postadress på deras profil så att dennes uppladdningar hemifrån kan ses på patientens konto på kliniken. Vanliga frågor. Så kommer klinikens användarnamn att vara annorlunda? Ja, kliniker kommer att ha ett annat användarnamn på sitt nya Gluco-konto jämfört med det du hade på ditt gamla Diasen-konto. Ändras klinikens ID? Istället för att ha ett unikt klinik-ID som på Diasen kommer ditt nya Gluco-konto att ha vad vi kallar en ProConnect-kod. Detta fungerar på samma sätt och när en patient har ProConnect-koden kan den ange den i sin profil för att dela data hemifrån. Finns det olika uppladdningsmetoder? Ja, du kan ladda upp via uppladdaren eller Gluco-transmitter. Patienter kan också ladda upp via Glucos mobilapp och Glucos uploader hemifrån från sina datorer. Som tidigare nämns finns det en tidsgräns för att tilldela uppladdningar. Den måste tilldelas inom 24 timmar, annars kommer den inte längre att vara synlig och måste laddas upp igen. Var är min data? Äldre diabetesdata kommer inte att föras över från Diasen till Gluco. Men om du vill titta tillbaka på tidigare uppladdningar kan du göra det i ett skrivskyddat format på Diasen-plattformen. Få hjälp när du behöver den. Du kan få hjälp antingen med de adresser som visas på skärmen eller genom att kontakta vårt supportteam. Vi pratar flera olika språk. Du kan se deras tillgänglighet på skärmen. Vi har också en FAQ-sida i hjälpcentret som tar upp alla frågor du kan ha. Tack för att du lyssnade.